Välkomna hit, idag ska vi spela in en låt i GarageBand. Och till det måste vi ha två stycken elever. Och de kommer här, det är Mimmi och Ida, välkomna. Tack. Känns det bra? Ja. Ja, vad bra. Då börjar vi med, kanske ska börja med att spela in trumkompet först. Ja. Välkomna. Idag ska vi spela in en låt. Och då ska vi börja med att välja ett trumkomp. Antingen så kan man spela in själv på de digitala trummorna. Eller så kan man välja en redan inspelad trumloop. Och vi har valt att använda av en trumloop. Vi ska lägga till ackord på piano till låten. Ska jag lägga till elbasens grundtumme här. Till sist så lägger vi till sången så blir låten klar. Nu sover stan, nu sover land och överallt står snön i brand. I natt kan inget kväva eller kuva. Och stjärnorna de blänker matt. Det är viktigt med lärmiljön när det gäller popgrupper och då har vi valt att sitta i ring så alla kan samarbeta, lyssna på varandra och kommunicera på rätt sätt. Trummorna, digitala trummor, pianorna så de ser varandra och tavlan och mikrofonerna, allt i en cirkel. Och här har vi elgitarr och elbas. Jättebra för kommunikationen mellan eleverna. När de ser varandra och hör varandra.